Vet ni vad? Alla grejer är framme här bakom mig. Nu kör vi Burger Time. Jag är skittaggad på det här. Så att här har vi då solrosfrön som ligger i en skål med vatten. Alltså jag har blötlagt dem. Så att nu ska jag bara hälla av vattnet då. Och varför man blötlägger dem, det är för att aktivera dem. För att liksom de ska få en livskraft så att de kan växa, om man säger så. Det gör att näringen ökas i dem. Så att genom att blötlägga dem så har man liksom ökat näringsinnehållet i dem. Och de blir också mer lättsmälta. Så att nu håller jag på och sköljer de här lite. Det är inte jättenödvändigt om man har ekologiska fina frön. Men nu gör jag det i alla fall. Och när jag har skakat av vattnet ordentligt så häller jag ner fröna i matbredare här. Alltså de här burgarna, det är liksom vad jag har sett och vad jag har smakat och allting direkt. Så är det här liksom en vinnare i konsistens, i smak och i näring också. Det är viktigt, den detaljen. Så att, yes, jag tycker verkligen att du ska ge de här burgarna en chans. Så vi kör på. Vi har solrosfrön som vår bas och tillsammans med det så har vi grönsaker också. Och tillsammans med det, när vi får gå in i ugnen, så sker det magier tillsammans, jag lovar er. Så att nästa ingrediens jag kommer i här, det är selleri, tänker vissa, men nej, det är alltså de här kommer verkligen, de här små pinnarna, de kommer göra gott i den här burgarsmeten. Jag lovar er, det är lite så här saltig touch, lite så här fluffighet, alltså det blir jättegott. Så att selleri ner där. Sen ska vi ha lök också. Och det kör vi ner så, packat lite bitar där. Jag skriver ingredienserna i deciliter mått istället för, alltså vissa lökar är ju så här jättestora och vissa är mindre, men jag tog en deciliter här. Och sen så har vi rödbeter. Och rödbeter, det är det som kommer göra färgen lite. Och sen så är det ju så nyttigt med rödbeter också, så att det är ju riktigt nice det. Jag har skalat mina, har du såna här fina färska rödbeter med så här jättetunn skal, då räcker det att du bara liksom skrubbar dem typ. Men ja, jag har skalat mina, så ner med dem där. Så vi kommer ha i ett äpple också. Jag kommer att skala äpplet för att det är lite vax på det. Och det kan vara naturligt vax på vissa frukter, men ofta så lägger de på konstgjorda vaxgrejer. Man kan skrapa lite med en kniv här så ser man att det blir, nu ser väl inte ni här, men om vi kan dra lite till så kommer det som en bit liten, ja det är som ett vitt pulver, ska vi se, lite skärpa. Ja, det blir som ett vitt pulver där på mitt finger som ni kan se. Så jag vet inte riktigt vad det är för någonting, även om det är ekologiskt liksom. Så att jag skalar äpplet. Och äpplet kommer ju då att ge lite sötaktig ton, men ändå inte för mycket, utan lite sådär lagom. Och lite god syra också, så att ett litet äpple, det gör väldigt fint i det här receptet faktiskt. Nu står jag vänd bort mot det här. Men jag ska hacka äpplet i bitar. Sådär. Och ett äpple har ju också kärnhus. Och kärnhuset ska vi ha med. För det är skitnyttigt med kärnhus. Förlåt mitt språk där. Skitnyttigt. Men det är jättenyttigt. Och ska vi se. Jag tappar en liten kärna här också. Oj. Kölja. Ner med den. Kärnorna. Alla kärnor ska med. Och nu kommer vi till kryddorna. Och jag kommer inte ha så himla mycket kryddor i, utan paprikapulver blir jättebra. Man kan lägga i lite rökt paprikapulver också om man gillar den här rökiga touchen. Här står jag och håller i misopasta. Så att jag ska ha i lite misopasta i det hela. Och har du inte misopasta hemma, lugn, du kan hoppa över det också. Du kan använda lite sojanåslag eller om du bara vill ha salt. Eller om du är lite hardcore och vill ha liksom utan salt, så går det också bra. För att alla äter inte salt och det här receptet är ju faktiskt jättegott utan salt också. Men är du lite ny på råfod eller ska bjuda andra eller så som jag ska göra idag, så det kan vara bra att ha i lite salt kanske då. Så jag kommer ha i min sälta i form av misopasta här, så jag trycker ner det här. I know, vi har lök där i. Men jag vill förstärka den löksmaken lite. Och då tycker jag det är väldigt gott att komplettera det med vitlök. Men när man lägger för mycket färsk lök eller för mycket vitlök eller så här, då kan det bli ganska starkt. Så därför är det bra att ha typ vitlökspulver eller lökpulver. Men jag kommer att använda mig av hing. Hing är inte, det är ingen lök egentligen, det är en vanlig örtkrydda. Men den är, och den är väldigt smakrik, men man får inte den här att det liksom smakar lök i munnen hela dagen liksom, utan den är lite snällare då. Man kan välja då om man vill ha hing eller om man vill ha vitlökspulver. Jag tar hing idag.
När man använder hing måste man vara väldigt, väldigt försiktig, för att den är väldigt lätt att överdosera. Sen är det gott med någon form av örtkrydda också. Man behöver faktiskt inte ha det. Det blir väldigt gott utan också. Men jag tycker att lite oregano, och det sätter en liten fin sprätt på det här också. Så bara lite grann, så inte så att det tar över, utan bara lite. Sen är det bra att ha i någon form av fett också. För när du lägger in dem i ugnen sen, så kommer det bli nästan som en liten, inte stekyta, men det kommer bli en lite mjukare känsla. Inte så grov, lite så här, alltså om ni tänker, det blir ganska fibrigt med grönsakerna. Men fettet kommer liksom att dämpa den känslan lite. Så det är bra att ha i någon typ, alltså lite olivolja, eller kanske lite, ja, mandelsmör skulle också kunna funka. Jag gillar sånt här solrosslecitin väldigt mycket. Så jag kommer i det. Och har du inte det, så tar du lite olivolja. Och det går ju, alltså det går ju att hoppa över också, som jag sa. Men det blir en annan textur, men det blir jättebra ändå. Är du inte så van vid raw food och sådär, så kan det vara bra att hoppa över. Om du är van att steka mycket mat hemma och sådär, så kan den övergången bli lite så här. Ja, man kan tycka att det blir lite tamt liksom. Så att ha i lite olivolja om du är van att liksom använda oljor när du gör mat i vanliga fall. Så tycker jag att du ska ta lite för att ge det där lilla extra så. För det här med att vi har fett i maten och sådär, det är ju verkligen en vanesak liksom. Så att vissa är vana vid det och vissa är inte vana vid det. Och man kan vänja sig av vid det också, men den processen sker successivt i så fall. Och vi behöver ju lite fett också, men oljor behöver vi egentligen inte, utan det är ju liksom från hela nötter, frön, oliver, avokado, kokos. Det är sådana typer av fetter som vi behöver egentligen. Och det är där man också utvinner liksom oljorna också. Så att yes, jag tror att jag har fått med allting här. Så nu ska jag hämta locket till matbrädan. Och så kör vi! Och ja, du kommer få stanna maskinen ibland och trycka ner lite från kanterna, för att vi vill ju att det ska vara liksom finfördelat. Och sen så kör vi bara igen. Man kommer få köra länge som sagt. Putta ner emellanåt. Jag gillar när den är helt fin. Så där, då har vi smeten klar här, och den är ganska lös, och det ska den vara också. Vi ska ha in den i ugnen och då kommer det att sätta sig perfekt. Så att det är bara att lägga ut den på plåt här. Och man kan ju ha, om man har såna här formar, om man vill ha den perfekt rund då, så kan man ju använda sig av det och bara lägga ut och ja, dra ut den i kanten här, så får man en perfekt rund liten form här. Kan man använda sig av pepparkaksformer också om man vill det. Så där. Titta vilken fin liten biff vi har här. Så att gör så stora du vill och kör på. Och du behöver ju absolut inte ha såna här former heller, utan det går ju bara att klicka ut som man vill helt enkelt. Men hörni, jag kommer ångra mig i all evighet att jag gjorde så liten, så att jag tar den stora formen istället. Och så gör vi en stor grej av det här istället. Alltså, man vill ju inte ha, man vill att det ska vara rejält liksom. Det ska inte vara något himla puttinuttigt liksom, utan råfod tycker jag ska vara, det ska vara rejäla grejer, man ska bli mätt. Så, voilà. Då ska de in i torkugnen och jag ska visa ett alternativ om man inte har en torkugn också. Så att in med de här. Och jag kommer att sätta på 60 grader nu i början, bara för att de är väldigt blöta så att det liksom inte oxiderar för mycket. Jag menar, det kommer fortfarande vara råfod bara för att, alltså, innetemperaturen i burgarna kommer inte hinna upp i de temperaturerna på den korta tiden. Yes, då tar jag mig en sväng till gymmet. Det hinner jag precis innan jag ska sänka temperaturen och vända dem. Så där, då ska jag då vända dem så att jag tar ut dem här. Och sen så lägger jag en plåt ovanpå den här. Så. Och sen så är det bra om man har två händer och så vänder man bara upp och ner. Så att jag gör det med två händer istället. Och sen så drar man bara försiktigt av pappret, så är de vända. Sådär, då sätter jag tillbaka med ugnen. Och samtidigt som jag gör det så sänker jag också temperaturen här då. Så att nu tar vi 42 grader eller där någonstans emellan. Så. Den som väntar på något gott väntar om det länge. Sådär, då ska jag visa hur man gör i en vanlig ugn också. Så att jag bara tar en som ett litet exempel här då. Så att jag gör likadant när jag plattar ut det. Temperaturen ställer du in liksom när vi gjorde det i torkugnen. Så sätter du bara in det så och varmluftugnen på där. Och sen när vi stänger, så stänger vi inte riktigt helt.
utan vi sätter den lite på glänt. Man kan också sätta en liten grytlapp emellan där så att man bara får ut lite mer luft helt enkelt. Vill man inte göra råkodvarianten eller alltså man vill köra vanligt, då stänger man den helt och vrider upp temperaturen. Då ska jag göra en snabb variant på ketchup som är nästan rå. Så att här har vi lite tomatpuré. Vi har lite färska dadlar, det är viktigt att de är mjuka. Och så har vi en liten nypa salt. Och salt ska du bara ha i om din tomatpuré inte redan var saltad. Sådär någonting. Och sen så tar vi lite citron här också. Man får syran. Och sen så bara vi gafflar ihop det här helt enkelt då. Så smaka av, reglera sötman med mer dadlar och reglera syran med mer citronjuice etc. etc. Och jag tycker att den här ska vara lite lösare, men jag tycker inte den ska vara syrligare, så därför tar jag lite vatten också och rör runt det med den. Känn av konsistensen lite, den ska vara ganska tjock för annars så rinner den ju bara iväg, vi ska ha den på en burgare liksom. Och den andra såsen som vi kommer ha till början här, det är en sån här härlig crème cheese som jag länkar receptet på under videon. Så kan ni göra det också då, det är jättegott att ha till här. Jag har de här godingarna klara så att då kommer jag att börja bygga mina burgare. Oj vad mörkt det var här inne. Så tjusiga. Och alltså kolla genomskärningen, det är som kött typ. Och som bröd till våra burgare här så tänkte jag ha ett råfodbröd från min bok Näringstät och naturlig råfod för alla. Och jag länkar det där nere. Jag har lite olika råfodbrödrecept på min hemsida också som ni kan kolla in. Och yes, så jag kommer att använda detta brödet. Och vill man inte ha en råfodvariant då utan vill ha en bakad variant, så kan man gå till ICA och köpa det här glutenfria gourmetbröd som Märta har gjort som är jättebra. Så det finns i frysdisken i ICA-butiker och det kan jag varmt rekommendera. Men ni kan egentligen ta vilket burgarbröd som ni vill egentligen. Så jag kommer göra två olika varianter, en med den och en med den. Då kommer vi till den roliga biten här, vi ska montera burgarna. Så att jag börjar med ett lager av den här härliga crème cheesen. Och jag vet inte varför jag sitter med en gaffel här, men det råkade bli så. Det får funka helt enkelt. Så att jag brer ut det på de båda här då. Sådär, då tänker jag mig lite isbärssallad på detta. Sådär någonting. Och sen så lägger vi på en burgare. Och sen så tar vi lite tomatsås också. Så, och sen kommer lite rödlök på. Rödlök kan lätt bli starkt, så att se till så att det inte tar för mycket bara. Och sen så lägger vi på lite salladsblad igen här tycker jag. Och sen så kör vi en liten slice tomat. Och alltså, de här tomaterna är så otroligt vackra. Och nu kommer jag lägga på locken, så då gör jag så att jag brer lite av den här goda cashewsåsen på de här bröden. Bara ett tunt lager den här gången. Och sen så kommer jag att lägga på det som lock på de här bröden då. Eller bröden, burgarna. Sådär! Här är ju då Märtas glutenfria gourmetbröd som finns i frysdisken på ICA. Så jag tycker verkligen att ni ska testa det. Det är jättegott ihop med burgare. Och den här burgaren, wow, den är så otroligt god. Och här har ni mitt råfodbröd då, så det här är en helt rå burgare. Det här brödet finns recept på i min bok Näringstät och naturlig råfod för alla. Och burgaren, det har jag lagt upp receptet på. Så att ni måste bara testa och göra det. Det är som, alltså det här är bättre än alla veganböjer jag testat alltså. Så otroligt gott. Och den här såsen, den har ni i recept på min hemsida. Det är min crème cheese. Så att yummy, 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 yummy. Glöm nu inte heller att prenumerera på min kanal om du inte redan gör det. Hejdå!